111. Jonathan Hast till Protibutiken. Svar nummer 112. Irfan Kosika till Elite Nutrition. Och start nummer 113. Marcus Örtegren till Kvartsvänning till höger, varsågoda. Kvartsvänning till höger, varsågoda. Kvartsvänning till höger, varsågoda. Kvartsvänning till höger, varsågoda. Och kvartsvänning till höger, visa fronten igen mot domaren och blick. Då kör vi, killar. Dubbel biceps framifrån, varsågoda. Och tänk på att sätta poserna så fort som möjligt. Tack för det. Let's go framifrån. Varsågoda. Tack för det. Vi vänder på fri sida och gör en side chest. Varsågoda. Tack för det. Vi vänder ryggsidan mot domarflik och gör dubbel biceps bakifrån. Varsågoda. Tack för det. Lätt spread bakifrån. Varsågoda. Tack så mycket för det. Vi vänder återigen valfri sida och gör en tricepsposering. Varsågoda. Tack för det. Och vi vänder fronten mot domarflicken och avslutar med mage-benposering. Varsågoda. Mage- och benposering. Tack så mycket för det, killar. Och till publikens stora jubel, pose down!
mycket för det. Fantastiskt. Bra musik. Kommer ni ihåg filmen? Vilken film det är? Matrix. Bra! Bra, bra, bra. Nästa man ut med startnummer 112. Irfan Kosika! Sista man är ute med startnummer 113, Marcus Örtengren.